Som sagt, var alla ni här nu som står, har ni fått allsångspapper? Ja, det finns några allsångspapper. Annars finns det fler att hämta här framme om ni vill vara med och sjunga lite. Ja, det låter, heter så. Vi har som sagt var satt ihop en liten kavalkad med lite låtar som vi tänkte sjunga tillsammans med. Ni får hjälpa mig, för jag är inte så bra på att sjunga. Mamma blir orolig varje gång det är idoluttagning att jag ska ställa mig där. Och det roliga är att det här bandet spelade med Tommy Nilsson igår. Och han använde den här mikrofonen. Och jag kan lova er att det kommer inte låta lika bra idag som det lät igår i den här mikrofonen. För er som undrar. Vi tänkte framföra några melodier för er. Och ni ska ju, får ju givetvis vara med och sjunga allihopa och hjälpa mig. Allsångshäfte finns här framme. Och vi tänkte börja med en melodi som... är väldigt populär så, fast den var med i Melodifestivalen 1975. Men den vann inte, konstigt nog, den kom femma. Det är ju den största skandalen som har varit inom Melodifestivalvärlden. Och det är ju Björn Skifs med Michelangelo. Så den tänkte vi börja med, och den är på sidan... Nu är numren lite felmarkerade i häftet. Men den är på sidan 3 i alla fall, fast det är sidan 1. Ja. Det är jag i ett nötskal. Ni vet hur förvirrad jag är. Men leta upp sidan 3 så hittar ni nog den, David. Så först ut ikväll, nu kör vi Michelangelo med Björn Skifs. Kör! Hey! Har försökt att fånga bilden jag vill ha av dig. Fast bilderna är många, har ingen av dem lyckats, nej. Wow, wow, wow. Bilderna sapar ju skärpa och stil, och gör inte rättvisa åt din profil. Och en tanke når mig långt ifrån, jag slår mig ner vid min telefon. Michelangelo, men så svara då, hur du gjorde då historia sen. Oh, Michelangelo, kan du svara då, hur du jobba hit och ta med staflit och måla om min vän. Oh, wow! Hey! Om man skulle visa hela världen hur du, så skulle Mona Lisa be om att få plockas ner. Wow, oh, oh, du skulle ta hennes plats som legend. Men fräckna på näsan blir du lika känd som frästar någonstans ifrån. Var snäll och svara i telefon. Michelangelo, kan du svara på hur du gjorde då? We'll be right back.
du nya känd. Då någonstans ifrån. Var snäll och svara i telefon. Michelangelo. Men så svara då. Michelangelo. Men så svara då. Michelangelo. Men så svara då. Michelangelo. Michelangelo. Men så svara då. Michelangelo. Tack för hjälpen alla ni där ute. Ni fattar vad det här berkar åt fel håll. Det var ju skönt att... jag kan ju säga att den här låten här, i min version hade inte ens kommit femma i Melodifestivalen. Den hade nog kommit utanför. Utom tävlan. Den är en egen version. Som sagt var, ni som inte har fått allsångshäften, det finns där vid. Och så sjung med, hjälp mig. Det behöver jag. Det känns som att jag behöver er hjälp ikväll allihopa. Nästa låt, vad är det, Eggbo? Brev från kolonien. Just det, Brev från kolonien med Cornelis Vreeswijk. Och den är ju då på sidan. Den är på sidan. Är den på, ja, just den är på sista sidan. På baksidan, sidan 7. Där har vi Cornelis Vreeswijk med Brevet från kolonien. Hjälp mig, vi kör! Hejsan mossan, hejsan stabben. Här är Blev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar i en stor barack med massa sängar. Kan ni skicka mera pengar? För det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda dugg på tärning. Här är roligt, vill jag lova. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig. Han vaknar inte, han behöver mig. Jag har tappat två framtänder. För jag skulle gå på händer. När vi latchade charader. Så när mossan nu får se mig får hon spader. Ut i skogen finns basiller. Men min kompis han har piller. Som han köpt ut av en ful typ. Om man äter dem blir man en jättekul typ. Jag är inte rädd för spöken. Och min kompis han har kröken som han gjort ut av potatis. Och den säljer han i banken nästan gratis. Våran fröken är försvunnen. Hon har dränkt sig ut i brunnen. För en morgon blev hon galen. För vi släppte ut en huggorm i matsalen. Föreståndan han har farit. Han blir aldrig var han varit. För polisen kom och tog han. Om från honom förra veckan vi lekte skogsbrand. Ut i skogen finns det små rådjur. I baracken finns det smådjur. Och min bästa kompis Tage. Han har en liten fickkniv ute i sin mage. Honom ska de operera. Ja, nu vet jag inget mera. Kram och kyss och hjärtligt tacksam. Men nu ska vi ut och bränna gambaracken. Hej! Den var ju rätt tonart kände jag jämfört med förra. Är det den gamla goingen nu? Oj. Nu blir det en låt som handlar om en veckodag som Flamingo hade en hit med. Och även ett band som hette Rolands hade en liten hit med den också. Så då kanske ni kan räkna ut vilken låt det är i texthäftet.
Det är, nu är det lördag igen och den är på sidan. Ja, det är en bra fråga vilken sida den är på. Där har vi dig. På sidan 2 står det där nere. Det var den vi skulle köra nu, va? Ja, vad bra. Det känns skönt att de har koll, för det har inte jag. Är ni beredda, eller? Ja, nu är det lördag igen. Varsågod. Nu är det lördag igen och nu satt jag och deppa. Och jag tyckte allting verkar meningslöst. Men just då ringde en svar liten flicka och mitt problem var löst. Jag flyttade in helt nyligen i en rätt skaplig lägenhet. Fast runt om här i husen, hos säkert flera tusen, så drabbas jag av ensamhet. Oh, oh, nu är det lördag igen och nu satt jag och deppa. Jag tyckte allting verkar meningslöst. Men just då ringde en rar liten flicka och mitt problem var löst. De flesta killar snackar om alla flickor de har mött. De skryter och skanderar och tror de imponerar. Men jag blir bara trött. Oh, oh, nu är det lördag igen och nu satt jag. Jag tyckte allting verkar meningslöst. Men just då ringde en rar liten flicka och mitt problem var löst. Solo! Jag brukar gå och dansa. Jag gillar band som svänger till. Jag tycker det är toppen. När rytmen känns i kroppen, då kan man inte sitta still. Oh, oh, nu är det fredag igen och nu satt jag och deppa. Jag tyckte allting verkar meningslöst. Men just då ringde en rar liten flicka och mitt problem var löst. Tack så mycket! Herregud. Låter det dåligt eller jättedåligt ute? Det är ganska okej. Okay. Ganska dåligt. Det är den finaste kommentaren jag har fått. Det låter ganska okej. Okay. Är vi snygga då? Ja, bra. Nu tittar de, eller jätte. Nu tittar de på mig bara så du vet det. Visst är han lik Jakob Zetterberg i Grotesco? Nej, det var ingen som tyckte det. Det var bara jag. Ja. Nu, nästa låt har jag inte en aning om. Eggbo, vad är det nu? Kom igen, Lena. Oj, oj. Nu blir det lite göteborgskt. När vi satt ihop det här och valde ut lite låtar så hade vi en låt som jag tänkte att den skulle jag vilja köra av en anledning. Men det kommer aldrig att gå. Vi gjorde den då. Sån är jag. Så därför tänkte jag att vi skulle framföra en melodi som inte går att sjunga. Men vi gör den då. Och den är ju då på sidan. Tror du den är på sidan 6? Ja, du har helt rätt. Sidan 6. Ja, tjena. Sidan 6. Kom igen Lena med Håkan Hellström. Det här behöver jag all hjälp jag kan få, tror jag. Om det här ska kunna funka. Livet. Kommer aldrig att be om det. Och aldrig be om ursäkt. Så glad du aldrig gjorde. Men ät upp dig när du ligger i din säng. Åh Gud, det gör så ont att något så nära kan vara så långt bort. Du. Jag vet att det bara är fantasier.
och nu är hon i mig. Och jag vet att allt är falskt och bedrägeri, men det struntar jag i. För vi dansar och du har så mjuka läppar. Och kom igen Lena, vad skulle vi annars göra? Kom igen Lena, kom igen Lena. Svettigt. Känns som att jag och Håkan ligger på samma nivå. Gött. Var är vi? Creedence, ja just det. Nu så har det ju då blivit dags för lite andra tongångar. Nu blir det engelsk. Så det är ju svårt med de som inte kan det. Men det, vi kör på engelska nu. Nu är det på sidan 5. Och det är ju då Proud Mary med Creedence Clearwater Revival. Med John Fogerty som sångare. Så jag säger väl, det är så häftigt att vara lite så här ledare. Man kan liksom bestämma om de vill, om man vill att de ska dra igång eller om jag ska tjata lite längre. Men vi inte kör igång. In the city, I'm working for the man every night and day, but I never lost a minute of sleeping, worry about the way things might have been. Big wheels keep on turning, I said Proud Mary keep on burning, I said rolling, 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 rolling on the river. Until I hitch the ride on the Riverboat Queen. Big wheels keep on turning, I said Proud Mary keep on burning, I said rolling, rolling.
you're gonna find some people who live. You don't have to worry, cause you have no money. The people on the river are happy to give. Big wheels keep on turning, I said Proud Mary keep on burning. I said rolling, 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 rolling on the river. Rolling, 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 rolling on the river. Take it away, guys. Åh, vad häftigt att få leka rockstjärna. Fan, vågar du hoppa så här? Jag kommer knäcka scenen. Mår ni bra ute, eller? Ja, härligt. Det här trodde ni inte ni skulle föra när ni vaknade idag på morgonen. Nej. Jag kan ju berätta som lite onödig fakta att jag har haft lite halsproblem den senaste tiden och gick till doktorn förra veckan och behövde hjälp. Hans medicin var att jag skulle hålla käften i 2 veckor. Det sket sig, kan jag säga. Så vi fortsätter ändå. Var är vi nu någonstans? Lite Disney. Är det Disney? Nu blir det ju liksom lite från Djungelboken. Då kan du nästan lista ut vilken låt det är i texthäftet. Det är ju då på sidan 2. Så är det Apans sång på sidan 2. Och nu Jeppe, nu får du sjunga med, för den här vet jag att du kan. Ja, du får sjunga. Är ni beredda, pojkar, eller? Amen. Jag behöver allas hjälp på den här. Alla barn, alla ska vara med och sjunga. För ja, ni hör ju hur det låter när jag sjunger. Så hjälp mig. Är ni redo? Amen. Gött! Kung över alla här under trädens gröna höjd. Jag har nått upp till min högsta topp, men ännu är jag ej nöjd. Jag vill ju bli en man, en människa, och kunna allt jag kan. Inte längre apa mig, jag vill ju bara vara en man. Åh, ubidu, jag vill ju vara som du. Jag vill se ut som du. Försök inte lura mig, gosse, jag har inga konster tål. Att känna till hur eld blir till, det är mina drömmars mål. Din hemlighet vill jag veta, se så, säg hur går det till. För då blir jag, visste man till sist, och det blir vad jag vill. Åh, ubidu, jag vill ju vara som du. Jag vill se ut som du. Jag måste lära mig leva som människor lever nu. För då blir jag ju likadan, precis likadan som du. Se till att jag får nu veta hur människor sig beter, så att jag kan ta alla i hand och de sin vänskap mig. Åh, ubidu, jag vill ju vara som du. Bara meddela bandet att det står i mina papper att vi skulle köra en a cappella där efter, men ja visst, vi kan köra det på den här. Det var för länge sedan. Ja, här har vi olika papper. Men
Vad bra, jag såg nog att ni rörde både på höfter och axlar och knän och huvud. Allt möjligt i den här melodin. Nu så har vi kommit till nästa. Vad är det för något? Jag måste heja. Oh, nu blir det trevligt. På många sätt. Den här... ska bara hitta den också någonstans. Du har några sidor här med. Ja, jag var mina papper. Jag har hittat den originalet, men jag vet inte vilken sida den är på än så länge. Tror du den är på ett? Ja, det är den. Den är på ett. Jag måste hejda mig med Robert Broberg. Och Robert Broberg är ju en av mina stora idoler. Som tyvärr gick bort förra året. Och tänkte att vi skulle hylla lite Robert Broberg med att köra en av hans fina melodier. Så den här, Robert, den är till dig. Så vi kör. Just det, det är jag som ska börja, ja. Ja, just det. Är ni med nu då? Ja. Är publiken med? Ja! Då testar vi det här. Det här blir versionen från 91. Höjda plattan, fantastiskt bra. Okej, vi kör. Hejsan! Svejsan! Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig, annars kan polisen ta mig. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, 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 hejda mig och inte springa fram och ropa hej. För sanningen att säga är jag världens Don Juan. Jag flörtar med så många tjejer som jag någonsin kan. Alla. Fan. Ja, just det. Men även om de ej flyttar tillbaks. Och det gör de ju inte. Så får jag lust att springa fram och ropa hejsan, svejsan. Men jag måste heja, jag måste heja, jag måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, jag måste heja, jag måste hejda mig, annars kan polisen ta mig. Jag måste heja, jag måste heja, jag måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, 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 hejda mig och inte springa fram och ropa hej. För jag glömmer aldrig när jag badade bastu och gick fel i ångorna och röken och kom in på davandel. Ingen. Och även om jag inte kände dem. Och det gör du ju inte. Så fick jag lust att springa fram och ropa hejsan, svejsan. Men jag måste heja, måste heja, måste heja mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig, annars kan polisen ta mig. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, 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 hejda mig och inte springa fram och ropa hej. Men jag måste heja, måste heja, måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig, annars kan polisen ta mig. Jag måste heja, måste heja, måste hejda mig när jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, heja, hejda mig och inte springa fram och ropa. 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 Hej! Tack så mycket. Tack, Robban. Ja, den har jag velat köra länge men aldrig vågat. Bandet övertalade mig. Var är vi nu? Jag tycker du ska köpa dig en ny hatt. Just det. Du tycker det. Det är ingen annan som tycker det. Folk brukar säga det. Klipp dig och skaffa dig ett jobb. Men behåll hatten. Men vi tänkte vi skulle köra en hattlåt. Och det är ju då Öster Warnerbrings Tyrolehatt tänkte vi skulle köra. Och ni som har papperna, ni ser ju att det är på sidan 5. Där var jag snabb. Så därför tänkte jag att då kör vi den. Är det någon som äger en Tyrolehatt här inne eller? Är det ingen som äger en Tyrolehatt? Ja. Du har en. Jag har också en. Då skulle vi ju haft alla Tyrolehattar på oss.
Vi tar den sista gången, då kör vi det med Tyrolahattar på. Det var bara du som saknade. Jonathan, du har se vad budgeten tillåter. Nej, då får du fixa en. Så kör vi den i Tyrolahattar nästa gång. För alla er som inte vet vad en Tyrolahatt är så får de se det. Ha, är ni redo? Ja, Tyrolahatt alltså. Sidan 5. En gång var jag på turné. Gjorde ingen stor succé. Efteråt en arrangör klappar mig på axeln. Stubbe, sa han, vad du gör. Du borde köpa dig en tyrolerhatt, bara därför att locka fram ett skatt. Du borde köpa dig en tyrolerhatt för att få det lite glatt. Över alla le. Bara du. Varje gång jag får min skatt tänker jag när de min sista 12 skilling har tagit. Ja! Du borde köpa dig en tyrolerhatt, bara därför att locka fram ett skatt. Du borde köpa dig en tyrolerhatt för att få det lite glatt. Va? Världen styrs av kloka män, ändå är den konstig än. Bättre kan den bli en dag. Alla statsmän kastar loss och stampar av ett slag. Hej! Du borde köpa dig en tyrolerhatt, bara därför att locka fram ett skatt. Du borde köpa dig en tyrolerhatt för att få det lite glatt. Nu är det solo. Nej, det är det. Jo, det är det. Lite dragspel solo. Vi är inte klara än, det är en vass kvar, pojkar. 1, 2, 3, 4. Själv så blir du en och sur. Då är det din egen tur. Därför ska du vara beredd. Om här riktigt glada prylar riktigt vår och förbisett. Hej! Ba-ba-da-ba-ba. Du borde köpa dig en tyrolerhatt, bara därför att locka fram ett skatt. Du borde köpa dig en tyrolerhatt för att få det lite glatt. En gång till! Nu tar vi det en gång till! Du borde köpa dig en tyrolerhatt, bara därför att locka fram ett skatt. Du borde köpa dig en tyrolerhatt för att få det lite glatt. Hej! Där satt den! Där kom det fina outlook. Det var lite remixed version på den, kan man säga, mot när vi repeterade. Det ska vara. Hej, live! Det är ju det som är skärmen med uppträda live. Jag vet inte hur mycket ni har hört som har låtit falskt, men det har ju varit lite från mitt håll. Ingenting hörde jag, Marie. Ingenting. Vad trevligt. Var är vi nu? Börjar verka kärlek. Åh, nu blir det en klassisk melodi från 1968 som vann den svenska melodifestivalen. Och den finns ju också i era allsångshäften på sidan 4. Fast det är sidan 3, men ja, sidan 4. Jag fattar precis. Ni fattar precis, vad bra. Är ni med, publiken, fortfarande, eller? Ja, ni har förstått också och ni sjunger med. Det låter som mycket bättre där ute, har jag en känsla utav.
Som sagt var, det börjar verka kärlek banne mig från 1968 med Claes-Göran Hedenström på sidan. Ja, det var någon sida där va? Vilken sida var det? 4, ja, tack så mycket. På sidan 4. Vi kör! I förrgår sa jag plötsligt nej till killarna när de skulle ha ett party. Sen satt jag en hel kväll och konverserade med din mamma och var artig. Hey! Det börjar verka kärlek band. För all del, jag kan ha fel. Igår kväll gick jag med dig på en snyftare, fast jag ville gå på pang pang. Och sen så satt jag och hörde på en stråkvartett, jag som bara gillar dans. Kärlek banne mig, sånt där som står i böcker tänka sig. Jag fattar ingenting, jag är väl lite ding. Men för all del, jag kan ha fel. I morse sjöng jag när jag borstade tänderna, och sen fick jag arbetsstille. Sen ringde jag till dig och inte någonting alls, bara för att jag plötsligt ville. Det börjar verka kärlek banne mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på kör och så. Men för all del, jag kan ha fel. Tonartsöjning igen. Det börjar verka kärlek banne mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på att jag är kär och så. Men för all del, jag kan ha fel. Jag kan ha fel. Oj, oj. Oj, oj, oj. För er som inte upptäckte det, alltså slagelåtar i all ära, men det är en dubbel slagelåt i den låten. Det är 2 tonartshöjningar. Det är fruktansvärt svårt att sjunga. Nu så har vi nog inte så många melodier kvar, va? Nej. Var är vi? Jaha, vi är på sista melodin. Vi har kommit fram till kvällens sista melodi. Nästa torsdag så är det allsång här igen. Och då får ni komma hit 4. Jag kommer vara här. Hittit kommer du vara här. Och då har vi nya låtar att framföra för er. Varje torsdag i 4 veckor. Vi avslutar det här med en kväll i juni med Lasse Berghagen, och den finns ju på sidan 4. Jämte den vi precis hörde. Så ta i allt ni kan nu, för detta är det sista ni behöver sjunga. Sen blir det en trollkarl, och sen blir det ett band som kan sjunga, och sen blir det en artist som kan sjunga. Så att lite annorlunda underhållning. Är du redo, Ego? Jajamän. Ja, då kör vi. Ja, det var en kväll i juni, då när sommaren är som bäst. Hon dansade för morfar, som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på
på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Så han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna och sen spottade han ut snuset. Och som min sköna får jag lov, hon var vacker, han var stolt, låg i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje och de dansade och sjöng. Na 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 na. Så mindes han och sa, ja, du skulle sett din mormor, hon var lika grann som du. Där hon dansade i gräset, likadant som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen, hennes mun var smultronröd. Hon var ljuvlig som en lilja, hennes kärlek var av glöd. Så jag tog av mig min kavaj, sparkade av mig båda skorna och så spottade jag ur snuset. Och som min sköna får jag lov, hon var vacker, hon var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje och de dansade och sjöng. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la. La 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 la. Så mycket! Ge en applåd till Hittit! En applåd! Tack så mycket! Tack så mycket! Hjärtligt välkomna ska ni vara! Har vi några fler här ute? Ja, det är några som är på gång här. Så unga som gamla, stora som små, långa som korta, snygga som ni. Hjärtligt välkomna fram! För nu ska vi nämligen göra en helt mirakulös grej. Jag ska nämligen trolla med era händer. Så att om alla håller ut era händer, håller någonting i händerna, lägg det försiktigt ner på gräsmattan och så gör ni så här, så snurrar ni på eller rör på fingertopparna. Perfekt, och kliar ni nu i nacken så vet ni varför. Och så låter ni tummarna peka mot varandra. Och så låter ni tummarna peka uppåt. Och så gör ni så här. Tack så mycket, det är som man får en gratis applåd. Men vad är det? Så gör ni så här, ni har en, två, en, två, en, två. Det här är fingergymnastik. Gör ni en, två, tre, fyra, fem, sex, 7, 8. Och så gör man det så fort man bara kan. Så tänk inte för mycket, utan gå på magkänsla. Och det viktiga, sen när ni är igång va, då låter ni tummarna peka mot varandra en gång till. Men desto viktigare, den här gången så låter ni tummarna peka neråt. Utmärkt. Så tar ni höger hand eller vänster hand, den vänster handen är den man skakar hand med, och så lägger ni den över den andra handen och så stänger ni. Utmärkt. Och så provar ni röra på det översta lillfingret. Den här är svår. Galant. Och sen så håller ni händerna stängda och så vrider ni händerna så att tummarna pekar uppåt. Så kan ni göra så här om ni vill. Ja, var försiktig, annars får ni tennisarm. Bra, det är en bra uppvärmning. Det är så kallad gymnastikövning för nästa trick. För nu har jag en fråga. Skulle ni vilja se ett livsfarligt trick? Ja! Perfekt. Det kommer vi göra någon annan gång. Men det här där ska vi göra något ännu häftigare.
Och jag ska göra ett livsfarligt trick alldeles strax. Men först tänkte jag så här. Jag har fått förfrågan och de frågade mig: Seth, kan du trolla någonting med djur? Och självklart kan jag göra det. Så jag tog med mig ett husdjur. Jag är pälsallergiker, så av den anledningen så fick det bli Svante. Men Svante, han är en magisk kanin. Svante och jag, vi har precis varit i Spanien, så Svante är väldigt, väldigt solbränd. Men sen när vintern kommer, va, då blir han alldeles snövit. Och sen när sommaren kommer, så åker han till Spanien, så blir han solbränd. Och sen blir han alldeles snövit, solbränd, snövit, va, solbränd. Bra trick. Då blir han upp och ner om jag vänder på honom. Ja, nej. Då är ju ryggen, va. Svante är väldigt, väldigt skyff i ryggen, va. Men det är ingen fara. Då har han borttrollat, bara så ni vet, han borttrollat. Men det var Svante. Så, då har vi ett trick med en kanin inräknat. Nybörjartur, men jag tänkte vi gör så här. Yes, Svante är fortfarande i jackan, men det börjar bli varmt nu för honom. Men vi kommer tillbaka till Svante. Jag tänkte vi ska göra någonting väldigt, väldigt speciellt. Men först måste jag bara berätta en sak, och det här är faktiskt helt sant. Arrangörerna, de ringde mig och så sa de så här: Seth, om du ska komma hit och trolla så måste du ta med dig dina svåraste trolleritrick. Då frågade jag såklart, varför då? Och då sa de, du ska veta en sak. Här i Gislaved så är publiken betydligt mycket smartare än din vanliga publik. Så för din egen skull, ta med dig dina svåraste trick. Men, jag håller inte med om det. Ja, jag misstänkte det. Grejen är så här. Desto smartare ni är, desto enklare är det för mig att lura er. Och det är helt sant. Desto enklare är man att lura. Och det har att göra med att desto smartare man är, desto bättre är man på logiskt tänkande. Och det som jag gör klassas som ologiskt. Så när jag trollar för en intelligent publik så flyger jag under radarn. De svåraste människorna att lura, det här är en paradox men den är sann. De svåraste människorna att lura, det är faktiskt barn och fulla människor. Just för att de tänker ologiskt. De allra svåraste att lura, det är fulla barn. Bara som ni vet, va. Och jag fick höra att det var alkoholfritt här, och det är jag väldigt, väldigt tacksam för. För då får vi faktiskt på mitt nästa trick. Och jag tänkte så här, vi ska göra ett korttrick. Och jag tog med mig en kortlek. Och i och för sig, vi struntar i korttricken. Vi kan göra någonting mer intressant. Jag pratar fort. Okej, vi börjar om. Men en kortlek. Och vi har 52... Sant. Och det tog massor med kort på marken. Vi kommer tillbaka till dem. Vi gör så här, ska vi se. Det här är så kallad bugg, va. Vi börjar från början. Vi gör så här, ska vi se. Glöm det där. Vet du vad? Vi gör så här. Vi gör det ännu svårare. Med mig idag. Ja, helt sant. Helt sant. Berätta inte högt, för då måste jag trolla bort dig. Så vi gör så här, ska vi se. Jag tog med mig idag en kortlek. Ja, jag kommer använda ärmarna. Så kolla extra noga på dem. Men glöm inte att kolla på fingrarna. För det är där det mesta kommer att ske. Så vi har en kortlek. En kortlek består utav 52 stycken spelkort. Egentligen 56 stycken spelkort just i den här kortleken. Det är för att det är två reklamkort och två jokrar. Och sen har vi 52 stycken spelkort. Och det här kommer gå undan. Så var på er vaktar. Och vi börjar lite enkelt. Ska vi se. Säg stopp. Var som helst. Stort tack, kom ihåg det kortet, klöver 9. Det gör ingenting att jag ser att det är klöver 9, för jag har sett tricket förut. Och vi börjar från början, förlåt mig. Ett kort i fickan, det är klöver 9. Så vi lägger in klöver 9 i kortleken. Nu är det ett gäng kort som jag har i handen. Men jag glömde att berätta en viktig detalj. Det här är ingen komplett kortlek. Och det har att göra med att i fickan så har jag en kortlek, men bara ett kort i handen. Och det är alltid klöver 9. Så, vi gör så här, vi lägger in klöver 9 i kortleken. Nu ska ni få se världens svåraste korttrick. Det här tog mig 6 år att lära mig. Så nu får ni se 6 år av mitt liv på 20 sekunder. Kommer ni förstå vilket enformigt liv jag har? Så vi gör så här. Klöver 9. Det valda kortet. Och jag glömde att jag måste bara lägga tillbaka. Klöver 9. In i kortleken. Jag kommer hitta klöver 9. Jag kommer göra det utan att titta. Och med en hand. Och det ser ut så här, va. Klöver 9. Någonstans bland de här korten har vi klöver 9. Nu var det 2 händer. Så vi gör det enklare. Om jag blundar nu. Nu, när jag blandar korten, försöker jag då räkna fram vart någonstans vi har klöver 9. Och när jag blandar korten, då försöker jag då räkna, jag tror att klöver 9 ska vara på plats nummer 26. Så här har vi då 25 kort. Kort nummer 26, det kortet, det brukar vara klöver 9. Stort tack då! Istället för att lära mig det här tricket, hade jag kunnat bli en doktor och gjort min mamma betydligt mycket gladare. Tänk på det, va. Så, vi går vidare när vi ändå är här i farten. Ett livsfarligt trick, vill ni se det? Ja. Perfekt, så ska det låta. Då gör vi så här. Jag tog med mig idag en sån här ballong. Och en
cykelpump. Och det finns egentligen ingenting som är speciellt farligt med varken ballong eller en cykelpump. Men tillsammans så kan man göra ett livsfarligt trick. Om ni är säkerhet, däremot inte jag, så kolla extra noga. För jag kommer pumpa upp den här ballongen till full storlek. Den blir ganska exakt 1 meter och 40 centimeter lång. Och sen, mitt framför era ögon, kommer jag att äta upp den. Och bara så ni vet, jag har gjort det här många gånger förut. Och jag lovar er, en dag så ska jag lyckas. Så då ska vi se, ballongen här. Och nu till alla barnen här, gör aldrig om det här tricket hemma. Väldigt, väldigt viktigt. Mitt tips till er, gå till skolan, ät mycket grönsaker. Sen när jag blir äldre, skaffa ett jobb. Okej, okay? Då ska vi se, ballongen här. Då tar man ballongen. Då slår man klut på den. Äter jag upp hela den här ballongen, då går den in ända i benet. Och det är en annan typ av show som jag kommer göra vid midnatt. Men man äter upp en sån bit. Och sen tar man ut igen. Så svårare så är det inte. Så kolla noga nu. Ballongen här. Och så gör man det på riktigt. Naturligtvis va? Ja, den var billig. Den var billig. Jag erkänner det. Men jag ska göra det bättre. När man gör det här med ett svärd, då är det väldigt, väldigt viktigt att man är rak i ryggen. För är man inte rak i ryggen, då har man ryggont, tro mig, jag har varit där va. Men, gör man en ballong så kan man böja på ryggen. Det är fördelen, för den är mer ergonomisk. Svårare med ballongen, det är precis halva halsen. Men efter det är det bara att fortsätta va. Så ballongen här, här. Inga frågor på det va? Strålar ner. Nu. Ja, det kommer ut senare. Men vi gör så här ska vi se. Vi fortsätter här framme på scenen. Hjärtligt välkomna. Vi är på Gislaveds stora scen som allting sker. Som inte är här. Ni är där, men det är en annan sak. Ja, vid sidan. Ja, det är sant, men berätta till det högt. Då hör de andra det. Så mellan dig och mig va? Ja. Vi fortsätter, vi gör så här. Jag tänkte så här att jag ska visa er det första tricket som jag någonsin lärde mig. Jag var väldigt, väldigt liten när jag började trolla. Jag var 4 år gammal och precis som många av er, när ni var barn, så fick jag en trollerilåda i julklapp. Jag brukar säga att den enda skillnaden mellan mig och er, det var att jag aldrig slutade använda min. Och att ni hade vänner. Så, i den här trollerilådan så fanns det ett rep och en sax. Och eftersom inte jag kunde läsa på den tiden, och mellan oss kan jag inte göra det än idag, men det är en annan sak, det är fördelen med att inte gå i skolan. Då har man i alla fall då ett rep och en sax. Och i den här trollerilådan så fanns det en bild på repet, en annan bild på saxen och en tredje bild på saxen i mitten av repet. Sen, när man vände sida, då var det en bild på 2 stycken rep igen. Men som är förhastad 4 åren så utgår man ifrån att man klipper av repet. Men då som ni säkert har räknat ut så var det på nästa sida en bild på ett enda rep. Och då hade man ju helt plötsligt ett problem. Hur gör man det här? Jag ska förklara. Det finns några olika sätt att se på det. Om jag har en ände där och en ände där, då har jag det vill säga 2 stycken ändar. Avståndet från den änden till den änden är exakt lika långt som det är från den änden till den änden. Och det ter sig ganska logiskt. Men om man tänker på det, plockar man bort ändarna, då har man ju då ett rep utan ändar, vilket då blir betydligt mycket svårare att trolla med eller knyta skosnörerna. Men då ska man alltid, av den anledningen, alltid ha ett rep som innehåller ändar, för då är det betydligt mycket enklare att arbeta med det. Ett tips från coachen. Nästa grej va, det är då att har man ett rep, då har vi saxen. Klipper jag av repet på mitten, då har jag ju 2 stycken rep. Så långt är alla med. Hur vet vi att det här är 2 rep? Hade jag varit Aristoteles, det vill säga en grekisk filosof, tror jag. Hade jag varit han så hade jag sagt så här, vet du vad? Det är för att det är 4 ändar. 1, 2, 3 och 4 ändar. Det blir 2 stycken rep. Men då tar man då och klipper bort de översta ändarna. Ska vi se. Prova igen här. Klipper man bort de översta ändarna, då har jag ju bara de nedersta ändarna kvar. Och det är ju 1 rep. Se till om det här går för fort. Jag gör det en gång till. Det här är hemligheten. Nu ska jag berätta hur man gör det här, så att när ni kommer hem så kan ni prova det här sen med era skosnören. Gör det inte framför era föräldrar, för då blir de upprörda på mig va. Så vi gör så här. Vi har ett rep. När man tar repet, och i ert fall skosnörerna, så tar ni då och klipper av så att vi har 2 stycken rep. Så långt talar jag sanning. Sen kommer fusket. Och det är det vi kallar för the dirty work. Då tar man repen och så slår man en knut på dem så att man har 2 stycken rep med en knut emellan. Nu, hur gör man för att få bort den här knuten? Har ni någon gissning? Short, det är torsdag och det är sommarlov. Det är bara att prata rakt ut. Jag är ingen lärare. Ja, short.
drar båda snörerna. Mycket bra gissning med det här. Grejen är så här. Det man gör, man tar tag i knuten och så drar man på knuten så man flyttar den längre ut. Och utifrån det så kan man ta knuten, plocka bort den helt och hållet och då har man ett helt rep. Inga frågor på det? Då går vi vidare. Då ska vi det. Vet du vad? Jag tänkte också så här. Nu ska vi se. Jag har ett gäng trick med mig här idag. Jag har ett nytt trick. Så är det första gången någonsin som jag kommer prova det här tricket. Så gillar ni det här tricket så kommer jag fortsätta göra det. Gillar ni inte tricket så stannar jag ikväll. En sekund bara, ska vi se, min chef är här. Yes! Då, bara en announcement. Sallys föräldrar, en liten flicka som heter Sally har vi trollat fram här. Och ser det perfekt? En applåd för Sally, eller hur? Bra, så. Det där är kvällens bästa trick, bara så ni vet att jag lyckades trolla fram föräldrarna här. Jag trott med äran, så. Men vi gör så här, vi fortsätter. Då ska vi se, var var vi någonstans? Vi var... Snöret, så var det, precis. Stort där för det. Då tänker jag så här, nu när vi ändå är här vid snöret så ska vi ta ett nästa trick, va? Och det här tricket, som sagt, det är ett helt nytt trick. Egentligen är det flera hundra år gammalt, just det här tricket, men det är ett trick med en låda som är tom. Men inte så länge till. Nu ska vi nämligen göra ett trick med en tärning. Och en låda. Så kolla noga nu. Nu kommer jag inte riktigt ihåg hur man gjorde det här. Men jag tror att man gjorde. Vilken sida är tärningen i? Ja, det bara ser rakt ut. Det ser här på den vänstra sidan. Okej. Men, inte nog med det. Och så här kan jag hålla på hela kvällen. Tack så mycket. Nej, det går inte. Man kan inte öppna båda samtidigt. Men. Nej, jag bara skojar. Det var bara på låtsas. Glöm det där. Vi fortsätter. Det ska vi se. Det var 50 kronor på Blocket. Ingen dålig affär, eller hur? Så jag tänkte så här. Nu ska vi se. Ja, jag har fått lite publik. Kul. För då ska vi göra en till sak. Återigen med kortleken. Och det här kommer gå undan. Så återigen, vi har 52 stycken kort. 26 där tillsammans 52 stycken kort. Och då tänkte jag så här. Vem som helst, säg ett kort. Säg det så högt ni bara kan. 5. Och sen är färg. Hjärter, klöver, rutor eller spader. Okej, det var många. Vi tar hjärter 5 bara för att det är mest. Det är kärlek och det fungerar alltid. Så vi gör så här, ska vi se. Hjärter 5. Tack så mycket. Det var inte det som var tricket. Det blir bättre. För då gör vi så här. Om man tar hjärter 5. Det här, det fina med det här tricket, det är att jag inte behöver använda mig av kortleken. Så hjärter 5 går in i kortleken. Och från och med där så är det egentligen tricket slut. Så vi gör så här, vi struntar i det. Och hjärte 5. Tack så mycket. Den posen har jag övat på framför spegeln, hjärte 5. Men då ska vi se. Nu tänker ni såklart, nu, vad händer nu? Och alldeles strax här framme så kommer det ske fler saker. Och jag tänkte innan jag ska göra mitt finalnummer här framme så vill jag säga att jag kommer efteråt, så länge ni orkar, så kommer jag mingla runt lite grann bland er alla här och göra några korttrick. Passa på att ta en plånbok och en klocka och sådär. Jag behöver en ny bil från igår. Han har inte upptäckt att den är borta än, men det kommer. Jag tänkte då, i och med det så ska vi göra ett sista trick här, va? Och det är en sån här strålande dag här i Gislaved. Och jag kommer behöva hjälp av två personer. Och ska vi se. Vi har en flicka i rosa. Vad heter du? Malin, om du kommer fram så får du en stor applåd av alla, eller hur? Och bäst vår. Vem vet, Malin? Ska vi se. Och var försiktig här, ska vi se. Strålande. Jättetack, Malin. Är du försäkrad? Ja, perfekt. Bra. Då kan du ta den svåra entrén nästa gång. Men vi ska göra så här. Och just det, kommer behöva en till person. Och vi har faktiskt en redan på vifta. Vad heter du med det här? Milo? Milo, om du kommer fram så får du en stor applåd utav alla, eller hur? Hjärtligt välkommen, Milo. Så, Milo, vill du släppa min vänstra sida? Och Malin, du står alldeles utmärkt här på publikens vänstra sida. Så det är vänster och vänster, men även höger och höger. Det beror på hur man ser det. Milo, har du någon gång trollat förut? Har du någon gång trollat förut? Har du trollat förut?
Ja. Du har trollat för. Okej, perfekt, perfekt. Malin, har du trollat för? Nej. Jättebra. Då ska vi se. Då är det så här, Milo, du kommer inte bli så imponerad av det här tricket, men spela bara med. Okej, okay? För du kan det här, så det är mellan dig och mig, trollkarlar emellan. Fixar du det? Mm. Perfekt. Då ska vi se. Det kämpar glöden. Men Malin, du kommer bli jätteimponerad. Okay. Yes. Då ska vi se. Malin, hur gammal är du? 10. 10. Är du gift? Nej. Okej. Okay. Har du några killar? Malin, Milo, hur gammal är du? 7. 7. Är du gift? Nej. Tjejer? Milo, har du träffat Malin? Malin, Milo kommer bjuda dig på lunch lite, eller för middag ikväll, bara så du vet va. Så Milo, ring din mamma och be henne göra någonting riktigt, riktigt gott här. Men jag tittar så här, vet du vad? Milo, du och jag ska göra ett trick. Malin, du och jag ska göra ett trick. Tillsammans så ska vi göra ett trick. Och! Nu ska ni få se på grejer. Nu måste ni hålla en hemlighet va? För att man ska aldrig... Det här är sån här så kallad hov eller kollekt va? Och den här har jag lånat från kyrkan men glömt att ge tillbaka. Men det är ingenting med det, utan man går runt med den här i kyrkan så får man massa mer pengar i den. Så senare kommer ni två gå runt med den här, samla in mat till mig va? Eller lunchpengar då. Bra, då ska vi se. Och jag tänkte så här, vet du vad? Malin, jag har med mig en blå duk, vill du hålla i den? Milo, jag har med mig en gul duk, vill du hålla i den? Stort tack, Malin, här är en till gul duk. Milo, här har vi en blå duk. Tack, rackar. Malin, vi har en till blå duk, galant. Och en blå duk. Nu, vilken färg får man om man blandar gult och blå? Fel, man får den svenska flaggan. Men det är ingen färg då annars sidan, men det är grön annars sidan. Jag tänkte så här, vi ska göra så här. Och just det. Hoven är tom. Malin, skulle du bara känna i hoven att det inte är någonting? Var försiktig för prajan. Ja, är det ingen fara? Är det bara skoja? Den är tom. Eller hur? Ja, Milo, den är tom eller hur? Perfekt. Nu vet du vad? Dagen till ära. Den strålande solen bakom molnen. Men den är på gång. Den är på gång. Så tänkte jag att idag ska vi trolla fram den svenska flaggan. Så jag gör så här. Vet du vad? Vi har hoven här. Om jag lånar en gul duk från Malin. Lägger den där. Jag tar en blå duk från Milo. Lägger den här. Vi tar en till blå duk från Malin. Lägger den där. Vi kan ta, vet du vad? Vi tar en blå duk. Vi lägger den där. Och så tar vi en blå duk. Lägger den där. Och så har vi den sista gula duken. Då, mina damer och herrar. Allt man behöver göra. Blåsa till och så har vi trollat fram den svenska flaggan! Ja, varför sa du ingenting? Milo, vet du vad? Vi är bra från början. Du gjorde så, det är faktiskt sant. Jag ursäkter mig för det. Vi gör så här, Milo, om du tar en blå duk. Och det är två blå dukar. Malin, om du tar en blå duken, du tar en gul duk. Och om du tar en blå duk och så har vi en gul duk. Den här gula duken, vill du bara lägga in den, Malin? Stort tack, vill du lägga in alla dina dukar? Jättetack! Milo, vill du lägga in alla dina dukar? Nu ska ni få trolla! Vet du hur man trollar? Man säger abrakadabra. Heter man Joe Labero så säger man lucky lucky. Men det funkar inte lika bra, tro mig. Så vi gör så här. Om du säger abrakadabra. Abrakadabra! Mycket bra! Och Malin, om du säger simsalabim. Simsalabim. Perfekt! Mina damer och herrar. Milo, vill du ta fram den svenska flaggan och visa alla? Så får du och Malin en jätteapplåd! Stort tack för hjälpen! Stort tack för hjälpen. Och var försiktiga nu när ni går ner och sätter er. Och Milo, jag håller den. Ska vi se, för prästen vill ha tillbaka den flaggan också, sa han. Så vi gör så här. Och en stor applåd för Malin och Milo, eller hur? Galant! I'm sorry for the times that I made you scream. For the times that I call your dreams. For the times that I made your home.
Tack Pelle, du kan ju stanna på en låt till. Det finska nu. Thank you.
Tack så mycket för oss. Har det varit en trevlig kväll, eller? Vi är inte klara än. Detta kommer ske 3 stycken torsdagar till efter detta. Nästa vecka kommer Boris René hit och det lokala bandet Same. Put your love on me, in a little box, sa han. Och sen så veckan efter så är det Sahara. Det är hon Kasinga. Och sen är det Jakob Karlberg. Ja, så det kommer mycket grejer hit och en trollkar också. Och så allsången med Stubbe också givetvis. Alla ni barn som står här framme nu, försök att hålla ett avstånd till scenen för att annars blir det lite kaos här. Nu då, mina damer och herrar, så har det blivit dags för en man som har gjort ett stort avtryck inom hiphopen och på reggae-scenen. Han är medlem i Hoffmaestro och han debuterade som solartist 2014. Och han har en låt som heter Spontanitet som har spelats över 5 miljoner gånger på Spotify. Han är en glädjespridare som heter Duga. Så mina damer och herrar, ge en stor applåd till Khalifa! Gissa mig att mår ni bra! Yeah!
Om vi känner mina låter ska vi sjunga med, okej? Come on, come on, Gislaved har hört din och Daniels nya singel, eller? Jag vet inte, jag vet inte. Är det någon som har hört den, eller? Får vi höra hur låter den då? Det är den, det är den. Jag lovar dig, det är den. Aha, det är den, det är den. Jag lovar dig. Säg då, säg hej. Det är den, det är den. Jag lovar dig, det är den. Det är den, det jag lovar dig. Okej, sätt på den då. Hur är sån här kolla här? Kom igen, sätt på den. Sätt på den. Yeah, I know my day.
som en helik. Jag bara hafflar med bord som sten. Men jag låter inte ha på bambi. Gå till ambulansen tjuter. Hamnar på akuten. Han är blivit i min hand. Plusset har kappat med djur och en tram. Kostar 20 000 för att byta ut den. Sök om Telia räkningar kan de vara vet. Yeah.
alla glad. Som vi har gjort sen vi var så små. Bara vi gunga framman. Likadan i mig. Yeah. Nu det blir jag vi gunga framman. Likadan som vi har gjort sen vi var så små. Bara vi gunga framman. Likadan i mig. Yeah. Hey, my mama, they're not.
Afrika kommer att gå av oss. Den som, då jag menar Mandela. För så lite ska räcka till flera. Vill man bara vill ha massa mera. Hemma man länder, hemma måste dela. Om jag har ett nämnde, vi kan dela det på två. Vi kan ta så kassa, en man och en avså. Det fixar sig, jag lovar dig. Nej, vad fan, har vi hamnat i Tranås eller? Hej, allihopa hela vägen bak. Gissa, vet vill ni ha en låt till eller? All right, då kör vi! We'll be right back.
allihopa! Thank you very much, Iwe! Love, one love! Thank you!